Prince kan ha varit död i flera timmar innan han hittades. Hans före detta manager larmade om att stjärnans hälsotillstånd kraftigt försämrats. Dagen efter hittades Prince död i sin hiss. Ja, det finns fortfarande många frågetecken om världsstjärnans död. Flera medier har skrivit att Prince var ordentligt drogpåverkad och att han var vaken i över 150 timmar i sträck innan sin död. Men än så länge har obduktionsrapporten inte offentliggjorts. Nu skriver Star Tribune att stjärnan kan ha legat död i uppemot 6 timmar innan han hittades. Det ska en av de första sjukvårdarna på plats ha sagt till polis och räddningspersonal. Sajten skriver också att en anställd i Prince hem ska ha ringt sångarens före detta manager om artistens försämrade hälsa. Samtalet ska ha gjorts dagen innan Prince hittades död och handlat om en överdos 5 dagar tidigare. Prince ska dessutom ha vårdats på sjukhus och träffat en läkare i sitt hem dagen innan han dog.